Hej! Välkommen till Arnstrands husbilsresor. Idag är det fredag. Jag är inte väldigt nära nu. Nej. Har jag dubbelhakar? Måste höras. Ja, just det. Ska höras också. Ja men hej på er! Kul! Idag är det fredag, det är becksvart ute. Men vi ska åka iväg på en helgtripp bara för att det är mysigt. Ja. Vi börjar med att åka till ett ställe som vi trivs på, som jag varit på en gång tidigare. Det känns som att du filmar mig med en jättedubbelhaka. Nej men säg inte så hela tiden, gör inte det. Så här då. Vi ska börja med att åka till Huttla gård. Det är inte så långt. Och där kan man liksom hitta ganska lätt faststenar. Så ja. Där stannar vi till. Och om vi tittar på trappan här så ser vi påse. Och där är det julmuttrar i. Ja. Vi har nämligen bytt till vinterdäck. Så det är härligt att vinterdäcken är på. Och fyller vi vatten och packar bilen här. Det sista. Här ser ni dubbdäck. Så nu är vi redo om det skulle bli kallt. Just det, Huttla gård ska vi till. Det blir riktigt mysigt. Komma iväg. Anna-Karin fixar lite här inne i bilen. Ägglåda. Väldigt smidig grej faktiskt. Jag köpte faktiskt på, jag tror att den fanns på Elmia för 6 ägg. Men det här är för 12 ägg. Vi hittade den på... Och hur många ägg har vi med? Ja, vi har med oss 4. Ja. Ja, men vi packar på lite här så hänger ni med. Så drar vi ut på nya äventyr om en liten stund här. Okej, hej så länge. Ja, som om ni tittade på våran förra film när vi var ute på våran förra helgresa så berättade jag att jag har blivit hjärntsatt igen. Och jag vill bara meddela att jag mår bättre. Men jag är väldigt tacksam över kommentarer och så. Jag mår bättre. För jag var i en svår dimma då och har var det i flera veckor. Men nu är jag liksom, vad ska man säga, jag blir dålig blir jag av sortera grejer och sortera tvätt typ. Eller anstränga mig fysiskt och så blir jag hjärntrött av. Men när jag vilar så går det över. Innan gick det inte över. Nu går det över. Så att jag är väldigt tacksam över det. Men det är en ansträngning att packa i bilen. Men det ger väldigt mycket att vara ute en helg. Så därför så ger vi oss iväg i alla fall. Nu har nog Patrik fyllt färdigt. Så nu ska vi nog ta och öppna porten. Och dra iväg. Ja, öppnar du eller? Jag kör jag klar, ja, du kan köra. För jag packar i lite kläder. Så kan du köra lite sakta ut. Så ses vi igen. Jag tror vi ses imorgon. För jag tror inte ni... Om vi inte filmar någonting när vi kommer fram. Det kanske vi gör. Kan prova det. Se. För det är så mörkt. Så ni ser ändå ingenting. Ja... Lite dystert att det är höst faktiskt. Jag är inte så där överförtjust i hösten. Jag älskar vår och sommar. Jag är verkligen en vår- och sommarperson. Jag är inte jätteglad åt höst och vinter. Om det inte är väldigt fint väder. Då tycker jag det är fint. Ja, vi får se. Häng med oss! Teardrops start to dry. Even when the sun begins to shine again. Taking all the advice there is and none of it has helped. Experience has made me realize
Vaken. Hoppas de har den överhuvudtaget här ute nu. Så får vi be dem plocka fram lite. Så vi försöker backa så där som vi stod. Ser ni vad fina platser det är här? Syns inte så bra, men hoppas vi får träffa den här lilla katten också. Ja, men jag tror att vi säger kanske hej då för idag, för att ni kommer inte kunna se någonting. Men ja, förresten, ni får hänga med en liten stund till. Jag kan inte påstå att jag är väldigt så här säsongig, om man säger så. För nu kom pionerna fram, det är november, det är fel. Alltså jag är inte så där pysslig i husbilen som Gunilla är från våra husbilsresor. Men jag har inte riktigt ork att ta hand om det just nu. Men lite grejer har vi i alla fall som man kan pynta med. Men som sagt, jag är inte så bra på detta, eller bra. Det är jag väl egentligen hemma, men som det är så här i bilen så visst hade jag kunnat köpa lite höstblommor eller någonting och gjort i ordning med fina såna här girlanger av murgröna och sånt som väldigt många andra har, men nej. Gick jag sålen igång eller? Nej, inte jag har faktiskt provat och den var inte igång. Men vad gör det? Det spelar väl inte så stor roll. Nu ska vi se ifall den går igång här. Har vi ingen gasol nu? No. Nej. Jag har vridit och gjort allt som man ska. Den är igång. Har vi ingen gasol då? Ska vi se, hade vi inte vridit om den här? Nej, det gjorde vi nog inte sist då, för nu har jag låst den. Så, nu har vi gasol. Okej, kan du komma hem från jobbet nu och vara med min make? Medmänniska. Kan du vara medmänniska och inte kollega? Men har du fått gick det tänder nu eller? Ja, det gjorde jag. Så nu ska jag ta ut kartongerna med pizza och sätta på ugnen lite om det behövs. Kan vi ha lite värme också? Ja, tack. Du får pannan här. Bra. Väldigt trögstartad den här ugnen tycker jag. Nu är den igång. Vi ska se om vi ens behöver det. Vi har ju mick också. Det är lite tråkigt bara. Ja, den är inte jättevarm. Ska vi... Hur många kilowatt har vi tror jag? Vi köpt 2 kilowatt. Jag glömde att kolla vad jag har för säkring när jag var där. Märkligt. God morgon, god morgon. Då är det ny morgon på Huttla gård. Mycket trevligt ställe. Vi var själva här i natt. De har 4 platser. Så det var inte trångt direkt. Men tyst och lugnt och fint. God värme i bilen. Nu ska vi käka lite frukost här. Och det blir faktiskt gröt och lite lingonsylt och såna grejer. Det blir gött och smarrigt. Ska vi se vad vi tar vägen senare idag. Vi planerar att åka till någon ställplats inte allt för långt härifrån. Kanske mot Lidköpingshållet någonstans. Vi får se. Vi får kika lite på det nu. Det kommer en helikopter här också. Spännande. Men vi hörs lite senare.
Ja, men då har vi ju kommit här. Vi står ju här på en favoritplats för oss faktiskt, Huttla gård. Och det är ju så mysigt här. Än så länge har vi bara varit själva här. Både i somras när vi åkte på en semester och så nu på höstkanten. Nu är det ju november faktiskt. Men så träffar vi ägaren här. Och det är ju jättetrevligt. Ni har en jättefint ställe. Tack. Och den här butiken ska vi gå in och köpa. Och det får ni inte missa. Det sa vi sist också då. Att ni får inte missa ostkakan. Det är världens godaste ostkaka. Patrik börjar gråta när han äter den. För att den är så god. Men berätta kort. Vad är det för ställe det här egentligen? Ja, men det är våran gård. Och vi har ju lite olika verksamheter. Vi har lite får. Och sen har vi lite biodling. Och så har vi lite hönor och så själva. Och så tänkte vi att vi kanske skulle ha en ställplats ihop med våran gårdsbutik då. För här har vi vårat egna kött. Och sen har vi vår egna honung. Och sen var det många andra bra matproducenter här omkring. Så vi kände att vi borde slå oss ihop så att alla vi småproducenter kan sälja i samma butik. Så att det är våra grannar och vänner som säljer i butiken här. Och då passar det bra med ställplatserna bredvid. För det är många en del husbilar kommer hit för att det finns gårdsbutik. Och nästan alla som är här går in och kikar och kanske handlar något god korv till kvällen eller något sånt där. Så det har blivit bra. Hur var det med bryggeriet då? Det var ju något vi missade. På övervåningen har vi ju på Sveriges minsta bryggeri här. Okay. Vi hade ju tänkt att söka sån här gårdsförsäljning och så. Men det var ganska dyrt tillstånd och så hade vi inte riktigt tid i år. Men nästa år kanske vi kommer ha gårdsförsäljning med någon dag i veckan då. Så då kommer man kunna prova och köpa även våran mjöd och cider och så som är gjord på lokala äpplen och lokal honung. Samma tänk där. Och hur säljer du dem idag då? Idag säljer vi bara till pubbar och restauranger som är lite mera, som gillar det här riktiga hantverket. Som vill ha svenskt lokalt. Vad heter det ölsorten? Mjöd gör vi mycket. Det är honungsvin. Och sen gör vi ju mycket cider. Och öl har vi nästan inte hunnit med det sista. För det har blivit så mycket förfrågan på cidern och det. Och då gör vi cider på 100% lokala äpple. Liksom utan fusk. Mycket av den cider man köper på bolaget är kanske 15% äpplemust liksom. Resten är ju smakämne och vatten. Och, så vi gör ju liksom lite dyrare men äkta grejer. Ja. Men vad heter... Om man skulle hitta en flaska, liksom, vad står det på flaskan? Våra populäraste sorter är våran flädermjöd. Den heter Judas. Sista bossen heter våran blåbärsmjöd. Och cidern heter olika varje år. För att den smakar ju olika varje år. För det är lite säsong och vart vi har plockat äpplena. Ja. Och vilka restauranger? Är det typ i Vara här då? Eller finns det... Ja, vi har ju några i Lidköping. Midgård, en stor kund. Medeltidskrog som köper mycket mjöd. Okay. Och i Lysekil har vi ett fantastiskt ställe som heter Wolf. Wolf's Kitchen. Och Kajmagasinet och Lunas tapas och sådär. Så vi är ju små. Så vi har ju några kunder. Och det är knappt så vi hinner leverera till dem. För att det är på kvällar och nätter vi får sköta bryggningen. Okej. Ja, kul. Men vad bra. Tack snälla för den. Ja, tack själva. Genomgången. Jättehärligt att vara här. Ja. Nu ska vi ta en promenad runt Karafåren. Ja, det var ju väldigt fint där nere vid kvarnen. Ja, precis. En bra promenadstråk.
springandes till och med. Hej kossera! Hej kossera! Hej kossera! Jag är lite nyfikna. Ta med sig hela gruppen nu. Ja, det var en fin promenad borta mot kossorna och in i den här butiken och titta lite på fåren. Då ska vi åka vidare. Vi ska gå in och ta lite kaffe. Idag gick vi inte ner till, det är jättefint här nere vid ån och kvarnen den gamla och det. kvarnen. Men det gick vi inte idag. Men är ni nyfikna på att se hur det ser ut här på sommaren så kan ni titta på en av våra filmer som vi släppte härifrån. Jag kan lägga det som ett kort här uppe. Antingen är det där eller så är det där. Om jag nu kommer ihåg det, men det ska jag komma ihåg. Och glöm inte att följa oss på Instagram. För där har ni allting lite mer färskt, om man säger. Där ser ni vad som händer mer än nu. Det var det jag hade att säga. Jag känner att hjärntröttheten pockar på, så jag säger inte så mycket mer. Nej. Det finns en hembygdsförening här som de kör lite samarbete, som ni hörde killen nu som jag tappar namnet på här. Men, Huttla Gårdkillen. Huttla Gårdkillen, ja precis. Ja. De har lite samarbete och sen är det olika lokala filmer runt omkring här då, som de har samarbete med att fylla butiken här, så det finns ju lite smått tillbaka. Sen tror jag på sommaren att det är lite sådana här event här ibland med den här hembygd. Det finns en stor parkering. Det tyder på att på sommaren är det nog lite grejer här. Säkert midsommarfirande kan jag tänka mig. Ja. Att man kör här. Men kom hit. Ställ dig på Huttla Gård. Det är jättemysigt. Han berättar också att det brukar ibland vara flera bilar som står tillsammans och eldar och grillar och sådär tillsammans. Och det är 4 platser. När det är en reservplats. Och en reservplats. Det är bara att ringa och kolla innan. Finns det plats? Så berättar han ju det. Det är bara för honom att titta ut genom fönstret. Huttla Gård. Tummen upp. Då ska vi vilja vidare. Vi har haft så skönt här på Huttla Gård. Och vilket ställe! Jättemysigt och trevlig ägare och allting. Toppen! Nu är Patrik ute och ska montera ner stödbenen här på att säga. Det var inte det han skulle plocka ur strömkabeln. Och den här butiken här var helt fantastisk. Och det strömmar in liksom lite strömmar var en överdrift, men det kom ju liksom lite kunder ifrån området här.
som är här inne och köper lite små grejer. Och vi köpte ju lite små grejer vi med. Och nu gjorde jag ju misstaget här. Att jag skulle försöka vrida stolen med en hand. Jag tänkte att det skulle gå, men jag vet inte. Det verkar inte så. Nej, jag får stänga av. Kom inte den igång då? Ja, hon satte igång. Man brukar ju starta sig själv. Ångrar att jag inte tog med virkningen. Ja. Gör du också det? Men då säger vi tack till Huttla gård för denna gången. Och där. Vad sa du? Vi säger tack till... Vi säger tack Vi fick till... en kamerakrasch här. Men vi tackar Huttla gård för denna gången. Hej då alla kaniner och får. Och hönor. Hönor glömde jag skriva att vi hade träffat också. Och min hjärna är med mig. Skönt. Jag lämnar inte kvar den. Även om det ibland känns som att jag vill skruva av huvudet. Tycker du att jag är i vägen när jag sitter med Nej, men jag behöver backa lite för att göra en korrigering här. Ibland så, eller ganska så ofta nu, så får man en känsla. Hjärntrötthet, jag ska inte tjata så mycket om det, men nu har jag kommit till det. Här var ju lite svår lite svårt. utfar här då. Utfar. Så är det så här att jag har ju varit zombielikt här några veckor, men vaknade till i lördags. Och nu är det så att det kommer och går. Och när det kommer så känns det som att man trycker upp isolering i huvudet. Typ. Det är sån här gul isolering som man har pumpar in i som isolering. Sen så blir man lite glömsk och man blir lite sluddrig och man blir lite yrslig och så här. Och vad skulle jag säga med detta nu då? Nej, jag minns inte. Jag minns inte vad jag skulle säga. Skitsamma. Nu är vi på väg till, var ska vi? Ulricehamn ska vi till. Där har du varit? Ja, det är klart. Du är ju... Jo, men kommer ju från Västra Götaland. Inte jätteofta man har varit där. Västergötland. Men jag har nog aldrig varit där. Det är en backe, hela stan är en backe. Så. Tycker du att jag ska hjälpa dig med det här? Och vi ska bo i stan? Ja. Ja, så vi ska inte till den här ställplatsen vi pratade om? Jo. Och då menar jag den här gården. Nej, vi skulle ju åka till Ulricehamn, sa vi nu. Okej, det sa vi. Ja, det är en maskinhall. Garage. Köp loss. Och kör in och lägga ett bud. Köp loss och lägg ett bud. Kan du knalla in och knacka på och lägga ett bud? Jag tycker det är lite långt hit, men hemifrån. Vårgårda hade varit bättre. Vårgårda. Ja, vi ska köra lite lantlig väg nu till Ulricehamn härifrån. Över Timmele och sånt här då. Timmele? Timmele. Jag har en gammal god kompis som heter Per Kraft som bor då. Så att om du ser detta Per så får du höra av dig. Du, varför satt du aldrig dit en sån här list för? Ja, jag vet inte, jag har det som projekt. Den ligger där bak i garaget. Det är i garaget dessutom. Kanske kan göra det sen när vi kommer fram då. Men det här är ju inte roligt. Nej, jättetråkigt faktiskt. Jag beställde en sån här list
på Amazon genom Mikael och Nillas Amazon shop. Ja, tack för det. För nu har vi jättemycket sån list. Ja, men det kan inte att köpa mindre förpackningar. Vi behöver 30 centimeter, men tack Mikael, nu har vi 5 meter. Nej då. Jo. Nej. Jo. Det Jag är skojar inte inte, det var- 5, det är 3 Det var kanske. lätt 5 stycken i den här paketen. Men det är jättebra, en svart sån list. Kan vi inte använda någonstans inne heller. Jo, För det är kan vi till svart. våra svarta sladdar under bakom tvn där. Ja, nej, men det är jättebra faktiskt. Väldigt bra list. Den ska vi använda. Får ni se när jag monterar det sen här. För vi ser att det här går liksom. Kör vi rätt väg eller? Ja, tror jag. Här kommer den här speciella... Här kom vi ifrån sist. Ja, den här speciella trekanten här. Jaha, var det den trekanten vi pratade om? Ja. Jag tänker att livet blir alltid lite lättare när det är fint väder faktiskt. När det är ett fint Här framme har vi en område. uppteglad ruin. Med ett litet minislott framför. Gulligt. De var glada i sin trädgård, helt klart. Ja, de hade en damm också. Fint. Åh, det här är en fin gammal byggnad. Oj. Ja, det är väldigt nära E20, fast man tänker ju inte på det alls. Nej, ja, men Man det är inte hör väldigt... inte det heller. Nej, den ligger inte så väldigt nära faktiskt. Nej, men hur lång tid tog det att åka? Jo, men alltså den ligger inte 10 meter från utan den Nej. ligger kanske 1 kilometer. Ja, men 1 kilometer går jättefort att komma till E20. Alltså, som han då som bor här, eller de som bor här. Jobbar säkert, de kan ju till och med jobba i Alingsås. Alingsås. Eller Göteborg. Alltså man kan ju pendla lätt bara man är någorlunda nära till en större väg. Och det har ju de. Something about you isn't right. I swear you can make me lose my mind. Lying here awake at night. If this is love, then I don't want it. Why you gotta be so complicated? I'm sick and tired of contemplating. I don't wanna be here waiting. If this is love, then I don't want it. I can't be the one you keep running to whenever you feel down. I can't be that someone who'll always be there when something's wrong. I can't Ja, men det är långt ljust hår. Och var en av tärnorna. Ja, okej. Var det hon som var med i Göteborg nu då som spydde? Ja. Det var hon som spydde. Precis. Why is everything so problematic? Why are you acting so neglected? It feels so cold and unaffected. Swear to God that Här har vi ju ställplatserna. Det måste det vara. something about you isn't right. Swear you can make me lose my mind. Lying here Står där borta, så det är väl de längsgående platserna där borta. Det var en av dem. Mm. Ja, det finns nog bara en. Jaha, här har du också 3. Om den får upptagna här. Ta den där borta då. Gäng på. Mm. Tur. Framför Knaus. Det var en lång knaus du. Sant. Det är en Sun 900 LEG tror jag. Nej, det är en live. Sun Live. Sant liv. Liv E. Känns det bra så här? Det ser ut som att det vore jag som stod där borta och gjorde benböj. Känner mig inte riktigt nöjd för vi står inte helt.
ska stå helt bra. Långt bak är det liksom. Vet man inte. Ulrika parken har vi här framme. På en fotboll rätt i sidan. Vad är det där för bil som står där borta? Den beigea. Det är en Challenger. Ja, det är nog bara de som har de här beigea modellerna. Vi ska inte gå ut nu, vi ska äta mat. Ja, vad skönt. Då har vi hamnat i Ulricehamn. Vi står nu vid sjön här, ni ser våran bil bakom där. Här är en lekplats. Så det är väldigt fint här vid sjön. Åsunden. Kallbadhus där borta. Här uppe har vi stan. Så. Vi ska gå upp och kika i stan också. Vi började kika lite här nere vid vattnet, va? Ja. Du ska ju bada i kallbadhuset nu. Ja. Finns det här? Ja, det är där. Ja, vad fint. Här nere är badplats på sommaren. Det är fina ekor och stryka på foten om man säger så. Ja, precis. Där har vi lite stubbar kvar. Det är inte läge att fiska här då. Nej. Men vi går nog mot kallbadhusgrejen här då. Det är nog jättefin strand där. Hela Ulricehamn är byggd i en backe. Det syns inte så mycket kanske här nu. Jag hade en kompis som bodde där en gång i tiden. Mats. Alla dina kompisar som du pratar om heter Mats. Du har själv träffat honom. Han bor utanför Alingsås nu. Han bodde här. Han var tvungen att flytta med. Han var barn då när han bodde här. Jag tror inte det var så populärt när de flyttade hit, så de bodde några år här. Antingen är det samma Mats du nämner hela tiden. Ja, det är det. Det är samma Mats. Det här lilla huset var ju fint. Ja, väldigt fint. Men då var det... Här ute kallbadhuset. Det verkar finnas en restaurang. Vart är restaurangen? Nej, jag vet inte. Kanske är... Om du tittar här så ser det ut som att det är någon musik. Du kan bara kolla vad det är. Och sen... Ja, här nere ser ni också. Det är en parkering och det finns 6 stycken ställplatser. Gratis också. Riktigt nice. Snyggt gjort. Tänka på oss husbilsåkare. Men vad är detta? Ja, det är väldigt spännande vad detta är för någonting. Nu ska vi kolla på den här skylten här då. Det är ett byggnadsminne. Gamla vattenverket. Ja, okej. Det var så snygg byggnad, så den hade man ju kunnat tänka sig bo i. Köpa loss och bo i, va? Så antingen är det Motala, du kolla, köper loss. Ser ni in där? Det var svårt att filma in här, men... För grejer? Det är massa vattenverksgrejer. Mm. Okej, ska vi gå ut på den här kallbadsbryggan? Ska vi det verkligen? Det är massa folk som badar. Vi ska ju gå upp i sjön. Ser ni, där uppe ligger också. Vi kan ju inte... En gång så måste vi gå ut. Ja, jag ska bara filma upp. Där ligger sån här strandhotell typ. Ulricehamns. Jag tror jag har varit där en gång. Inne och käkat där.
Får vi se vad Mats bodde på. Nej, jag har varit här och käkat. Det är en restaurang här ute, verkar det som. Det är en pil ut hit. Kolla. Vi går ut och kollar. Läskigt. Ja, här är alla familjer som har sponsrat med en bräda. Århus eller Århus? Sjukt många brädor. Vad är det nu? Århus eller Åhus? Åhus. Århus ligger i... Var ligger Århus? Är det någon av er som har mikrofon på? Nej? Sånt där måste du ha koll på när du filmar. Här har vi en irriterad fru. Ja, lyser någon nu? Nej. Ja, nu lyser en. Min. Inte din. Nu. Ja. Okej. Nya försök. Ska vi ta det här igen då? Århus eller Åhus? Åhus. Det är Århus. Nej, Som Åhus ligger Danmark. i Sverige. Århus ligger i Danmark. Ja. Okej, då säger vi i Åhus. Om vi ser ner här så ser ni att det är sandbotten. Så det är fint att bada här. Det är jättefint. Då har alltså alla dessa köpt en sån här planka. Den här plankan som Anna-Marie och Åke Krantz, den var väldigt liten. Ja, Den var precis. kort. De fick ändå med sitt namn, men de började bara sponsra den lilla brädan här. Här slutar brädesponsringen. Men här ser vi 7H-kraft fick sponsra stolpen där. Sen är det ingen mer sponsring. Här fick kommunen lägga ut själva. De hade gjort det fint det här kallbadhuset tycker jag. Det här känns lite grann som att jag har varit förut, men det har jag inte. Det vet jag att jag inte har. Det kanske är Varberg ibland. Nej, men i Västerås har de en sån här restaurang som ligger lite längre bort mot Östermälarstrand kanske. Okej. Med det här taket. Det påminner lite grann om de här kallbadhusen i Tyskland. Restaurang. Är det Verkligen öppet tror du, eller? stängt. Det är stängt. Okej. Okej, alla ni som gillar ljus och intresserade så är det här en infälld markarmatur. Du, en sån här lampa skulle vi kunna ha ovanför vårt vardagsrumsbord. Kan du göra en sån? Och grunt det. Ja visst, kan jag göra en sån. Det är någon som går där inne, det är nog inte stängt. Här ser ni, det är bara en halv meter djupt typ. Det är väldigt grunt. Här har vi en armatur till. Och här ser ni Ulricehamns skyline. Jag tror det finns en ställplats till, för jag läste det i appen där borta för oss där. Där borta? Ja, längre till vänster där så ser ni ytterligare en där. Borta vid beachen också. Ja. Ja, de kanske har åkt de som stod där framför Värnen eller plåtisen där. Bakom menar du? Är det inte en plats framför den då? Nej, tyvärr. Men vi ska se om vi hittar centrum här då. Vi återkommer om en liten stund. Det har varit en vändskivegropen. Det har varit en vändskiva för tåg här tydligen. Mm. Ja, det måste ju varit...
Den där byggnaden ser inte ut att finnas kvar. Nej. Någon som har tappat sin mössa. Det är nog highlife på sommaren. Inte. Fina lägenheter här. Alltså fin utsikt. Ja, Här har de full koll. goda sådana balkonger också. Lite, Ja. det blir säkert lite varmare inne. Bara det kommer lite sol. Men visst påminner det här om Sundsvall? Sundsvall har jag aldrig varit i alla fall. Jo, det har du visst. Jag köpte en husvagn där. Ja. Ja. Jag tänkte om vi ska gå förbi den där macken och bara höra om de har P11. Jag blev trött i huvudet nu. Nej. Hej. Du, vet du, har ni såna P11 eller PA11 gasol, aluminiumtub? De flesta verkar inte vara förseglade, de verkar tomma allihopa. Eller? De brukar ju vara igen. Svårare att se om de är tomma också. Ja, men de brukar ju vara sådär inplastade när de är nya. Ja, men vi får ju inte inplastade, vi är ju lite grann. Alltså? Nej, man får känna på biten. Ja, precis. Annars är det nog bara plåt. Ja, men jag Var tänker nog bara att de det. är fulla, det står Ja. det står kvar. Ja, okej. Ja, Ja, tack ändå. Hur är själva centrum sen? Det ligger upp där, eller? ja, det är bara att gå där. Ja, jättebra. Det var fin gågata här. Ja, det var det. Faktiskt. Man får tänka sommaren liksom. Ja. Oj, vad mycket stjärnor. Den här tycker jag är fin som är lite tygaktig sådär. Lite linnetygsmönster. Ja. Där nere ligger tågstationen. Den var ju fin byggnad. Jättefin. Det finns nu ingen räls kvar, men Nej. vad jag vet. Jättefin gågata det här. Men sen ser du uppåt så är det liksom backe hela... Ja. Ligger där centrum här nere liksom. Jag tror aldrig jag har gått här. Här är väldigt likt Falun. Falu torg ser det ut som. Ser nästan exakt ut så här. Har de en ett glasscafé eller något framför deras, vad man nu ska kalla det, huset där. Och så går man neråt här. Så kommer man till Åhléns och så. Men nu är vi inte i Falun. Det finns ingen järnväg kvar nu, men tågen måste ju gått här. Järnvägen måste ju varit här. Det finns en vändskiva där nere som sagt. Men nu åker ju husbilen där borta. Det är en Novum, va? Ja. Det var fullt. Tur vi Okej. kom i tid. Han kör ner där. Nu kör han ner där här borta. Han körde ner fel. Aj. Mm.
Man ska alltså gå på vänster sida. Ja, det visar vilket håll man ska gå. Ja. Eller vilket sida. Det ska också vara en Nu ska vi badbrygga det där, faktiskt- eller? Vänta lite, Patrik. Nu ska vi faktiskt... Jag måste ändå ge Patrik en slags rättelse i det här. Så här, kolla. De här skorna, eller stegen, säger ju vilket sida man ska gå på. När man går på en sån här gångbana. Han har helt rätt. Ja, mysigt. Mysigt att sitta här på sommaren, speciellt när den här gångvägen är bryggan är färdig. Café och grejer. Och häng i soffor och... Ja, du får åka hit på sommaren då. Ja, Jag måste bara säga att det är inget som undgår min man. Vi har gått här nu i centrum och bort med en bra bit bort längs strandpromenaden. Varenda liten husbil som kommer ner här har han koll på. Och vilka som åker och kommer tillbaks och kör fel. Och... försök inte smita in obemärkta för jag ser er. Så. Och det här händer grejer nu. De har varit och kanotat här. Ja, härligt.